Ja, jag heter Erik Båve. Jag är glad att få komma hit och berätta lite hur samhällsplaneringen behöver kopplas till det här mikro- och nanoarbetet. Samhällsplaneringen är ju lite speciell i Sverige och därför kommer jag att avsluta med att säga några ord på engelska för våra engelska medverkande här. Det är ju så att det svenska systemet har framförallt utvecklat ett starkt lokalt inflytande med ett kommunalt planmonopol som man måste förstå för att kunna inse hur komplext och svårt det kan vara att få igång sådana här processer så att de verkligen leder till förändringar inom en rimlig tid. Jag har ju jobbat i 5 kommuner med övergripande samhällsplanering där man måste tänka på en helhet. Och det innebär att man måste ha väldigt många bollar i luften och kunna få ihop det här till ett dokument som kommunfullmäktige kan anta. Ibland har det gått trögt och då har jag alltid kunnat ta lite känsligare ett tag och jobba inom akademin och förstå att många av de idéer som jag har, de är nog riktiga, men det är liksom så att det går inte alltid så snabbt. Och det är också så att ibland är tiden inte mogen för en idé och ibland så är den mogen, och det där måste man kunna känna av. Och det var ganska frustrerande i början när jag kom ut och började jobba kommunalt de sista åren på 70-talet, då man såg det här med den ekonomiska krisen och vi såg miljö- och klimatproblemen redan då, men tiden var liksom inte mogen för att göra sådana förändringar. Så att jag har skrivit många rapporter både i kommunal tjänst och på olika lärosäten kring energiteknik framför allt. Sen fick jag också möjlighet att vara Sveriges representant i en global kommitté för standardisering av nanoteknik. ISO TC229, Nanotechnologies, där vi faktiskt fick med folk från alla kontinenter och sammanlagt 40 länder. Så vi var en 200 personer som träffades i olika världsdelar och plockade fram efter många förhandlingar drygt 25 standards. Och det leddes då av Dr. Hutt här, som var från England, och han var också ordförande i en annan kommitté, en europeisk kommitté för liknande. Och han kände sig lite skitsig så här, därför att han hade, de här två kommittéerna hade svårt liksom att komma åt samma håll. Va? Så det var olika möten och ja, han hade många sömlösa nätter. Det var ett jättetufft jobb för honom, men som sagt, vi fick fram under den tiden då en 25 standard, så idag finns det nog uppåt en 35 standard, så fler kommer det att bli. För standardiseringen är ju A och O om det här ska fungera, för det är ju så pass internationellt ett sånt här fundamentalt teknikskifte. Vi har ju försökt dra lärdom av den mikroelektroniska revolutionen som har ändrat så mycket på och vardag och så. Men nu när man går in i en sån här ännu mer fundamental teknikskifte så är det oerhört komplext, och då måste man ha liksom modeller på något sätt för att förstå det och kunna resonera om det. Modeller som förenklar men ändå kan beakta olika delar i det. Så att då har jag med hjälp av professor Tom Burns jobbat med en aktörsinriktad modell där vi klarar ut de olika
faktorer som man måste ta hänsyn till. Alltså det är ju dels sådana faktorer som man kallar för externa, som solen, som vi inte kan göra så mycket åt, men vi måste lära oss hantera. Hur får vi kunskap om det här och så vidare. Till de interna faktorer, olika regelverk och förordningar, normer som vi faktiskt kan påverka. Och sen alla aktörerna här då. Hur vi håller reda på dem och den typ av planer och program då som de levererar och där de förhoppningsvis kan komma ihop då så att det blir beslut som leder till investeringar och förändringar. Och då har vi ju de avsedda effekterna då som man vill komma fram till, som många brukar vara väldigt väl medvetna om. Men så är det också många oavsedda effekter som kommer, eftersom det här rör sig om så fundamentala teknikskiften och att det är också på ganska lång tid. Och där är det bara en del av dem där som man ibland kan gissa sig till, men man kan lyssna på kritiker och sånt där och då kan man snappa upp en och annan oavsedd effekt som kanske blir och fundera på vad man kan göra åt den. Så att de avsedda effekterna här, det är att få ett mindre materialbehov, effektivisera resurser, integrera olika funktioner så att man får mer ändamålsenliga system, färre och mindre apparater. Vi ser på ett exempel från Lund som är en av de kommunerna som har jobbat rätt mycket med nanoteknik. Med hjälp också av Region Skåne då, som har gjort flera program om hur man ska implementera nanotekniken. Och för att kunna möta alla som man behöver få med i den här processen så har man liksom försökt göra synliga demonstrationsprojekt och sånt som är lätt att iaktta. Det tycker jag är väldigt ypperligt med det här huset då, på den här Ideon där man gjorde en sån här fasad med en nanostrukturerad yta så att den beroende på hur solen står och hur man själv står och tittar på den här fasaden så är olika färger. När man går förbi då så ändras liksom färgen lite. Det är häftigt och det gör ju att många börjar fundera, men vad är det här liksom? Och ja, bara intressera sig för det här. Och det var ju också en komplicerad process för att bygglovsgivare i en kommun, de brukar ju då så här, vad ska det vara för färg på huset då? Ja, och så ibland tycker de si, och i Dalarna där jag kommer ifrån, då ska det ju vara falurött och liksom, och det där håller man stenhårt på. Och så plötsligt då ett hus som ändrar färg, ja, då är de helt förvirrade och så bara det tar tid och hur ska man handlägga det här och så. Så det är mycket sådana här saker där den reguljära planeringsapparaten liksom har väldigt svårt att hinna med. Och därför så önskar man ju ibland då att vi skulle vara som lite i centrala Europa, att de regionala myndigheterna skulle ha mer att säga till dem. Men nu är det så i Sverige att vi har den här lokala planmonopolet, så att det är kommunerna som bestämmer väldigt mycket. Och sen så kan de regionala myndigheterna och de nationella, de kan ge lite förutsättningar för det här. Så det innebär att man behöver kommunicera fram de här lösningarna mycket och på det sättet förankra det väl. Så är det ju också att de här oavsedda effekterna, de kommer ju. Då vill man ju helt undvika alltså att vi får någon slags brandkårsutryckningar då. Och då gäller det att kunna möta upp i en slags dialog då kring det här. Och där är också, förutom sådana här lärosäten, brukar se studieförbunderna som en bra resurs i Sverige. Där vi har en lång tradition av folkbildning. Så det har jag också använt mig av under de decennier som jag har hållit på med sådana här frågor.
ritningar och bygglov. Där är det ju också en förändring nu där man kan få det här digitalt och så vidare. Så att tillgängligheten ökar ju väldigt snabbt. Och då gäller det att kunna möta upp det med olika former av dialoger. När man då ser fram emot vad man skulle vilja nå, så ett bra exempel tycker jag är Kalundborg i Danmark, där man har en 5 olika områden med olika typer av industrier som man genom en infrastruktur liksom har kopplat ihop, så att man kan återanvända material från den ena fabriken till den andra och så vidare, och utnyttja olika steg hur exergiflöden och sånt där, och därför få en väldigt effektiv del i en kommun. Men vi måste alltså titta på hur vi kan få med fler aktörer i det här, och det gäller ju dels då från den offentliga sektorn, det akademin och det civilsamhället. Där som jag nämnde, studieförbunden kunde ha en bra roll. Sen har vi ju då näringslivet, och det är ju de som står många gånger för den faktiska förändringen, och det går ju så snabbt så att många gånger så genom dem för dem det här, och de pratar inte så mycket om de här frågorna med någon teknik, för de vill inte alltid ha en väldigt sån här bred debatt, för då kan det bli rörigt, för då bör man ifrågasätta deras investeringar. Men här tycker jag det är jättekul med ert projekt, att ni har i ett väldigt tidigt skede fått med både stora och mindre företag. Så att det ser jag som stora chanser att det kommer gå bra framåt. Så om vi tar några exempel, alltså vad det är för fordon nu som ska åka på våra vägar framöver. Att tänka sig liksom hela den här floran av olika fordon, och från vanlig cykel då som där man använder sin muskelkraft och liksom hälsa och cykla, och cykelbilar tror jag också mycket på som en möjlighet, som bara har en liten elmotor då, där det inte går åt så mycket batteri, utan man startar igång ibland och så vidare. Det finns ju i alla större städer. Jag har inte sett någon här i Sundsvall ännu, men väldigt många städer finns det alltid några. Och det är liksom entusiasterna då, att liksom kunna få med dem i det här. Det tycker jag också är viktigt att beakta. Det finns också spel kring det här för att kunna idealisera det och visa att man kan resonera kring väldigt komplexa frågor också på ett ganska roligt och lärorikt sätt, utan att man behöver liksom fastna i tunga förhandlingar på en gång. Så ta det lite på låtsas så här. Och där finns det ett spel där man jobbar med 5, 10, 15 års perspektiv. Där man delar upp sig liksom i olika roller och håller på liksom så här som vi sitter här, ja, nästan en hel dag och går igenom olika beslut och ser hur man, de som brukar vinna här, det är de som kan koordinera flest, de kan komma överens med de andra aktörerna. Här har vi en som är för media och forskare. Och där längst där borta är det företagare, och så är det då politiker, förtroendevalda, som ska ta de här besluten. Och det här är ett spel som har utvecklats inom EU. Policy Lab, som man brukar kalla going the här nano to all. Och där finns det en hemsida man kan gå in och titta på. Det genereras nya sådana här spel på olika sätt. Och det går bra att jobba med det här både lokalt och regionalt och internationellt. När vi nu ser
mera mot våra regioner här och den region som jag kommer ta exempel från, Gävle-Dala-regionen, så har man då under en ganska lång tid försökt genomföra en utveckling där man ser ny teknik komma in i ett slags välfärdsperspektiv då, med också olika typer av nya fordon. Och då är det ju den vanliga kommunala energiplanen som är viktig. Alla kommuner ska ha en aktuell energiplan, står det i lagen. Men det är ju upp till kommunerna själva om de följer en sån lag eller inte. Det finns inga viten om man inte gör det. Så att det är väldigt olika hur aktuella energiplanen är. Men att få igång en sån planeringsprocess är viktig. Kommunerna brukar också göra översiktsplaner, och det är tänkt att det ska vara vart fjärde år, alltså att kommunfullmäktige tar en översiktsplan under varje mandatperiod. Men det som alltid sker regelbundet och det är ju detaljplaner, för det är det som behövs för att man sen ska kunna ge bygglov för olika förändringar. Och då gäller det att få det här att gå ihop, och det gäller att ha en viss förståelse för problematiken, att föra en dialog med de här olika planerarna. De som håller på med översiktsplanen är ju oftast inriktat på att ha en bred dialog. Så där brukar det vara ganska lätt att komma in om man är med i rätt tid. Med energiplaneringen så är det ganska olika. Men det är inte så ofta som det är breda samhällsdialoger om en energiplan. Detaljplanen, den är ju kopplad till lagstiftningen väldigt tydligt på så sätt att det har man ju då möjlighet att överklaga. Det ska vara en utställning liksom kring en detaljplan, och det är där man kan framföra synpunkter då vad det här innebär. Nu när vi ska få fram olika laddningsstolpar och såna här grejer, finns det utrymme för det och så vidare. Energiplanerna, de redovisar oftast energibalanser av olika slag, och här ser vi det skifte vi tänker oss, alltså från el här som idag går huvudsakligen till mycket industrier, men som imorgon då går mot transporter. Att få med olika aktörer, det handlar ju också om att, som jag sa tidigare, försöka hitta något som fascinerar och intresserar människor. Och till och med kyrkan liksom, kan man behöva ha med en sån här fundamental förändring. Och då har våra kollegor i Italien, de har varit med och byggt en kyrka då, där man har en nanostrukturerad fasad. Vi vet ju hur det ser ut i Europa. Man förstår ibland att det där huset, det var liksom vitt en gång i tiden. Men nu är det grått och smutsigt. Men det här liksom, det håller sig lysande så här vitt. Och nu har det gått över ett decennium sedan det här byggdes. Så att det finns sätt att skapa intresse även hos aktörer som vanligtvis inte fokuserar så mycket för teknologisk utveckling. Ja, att strukturera upp då i form av olika scenarier, det är liksom det som också gör det tydligt för hur vi ska se fram till 2030, där finns alla de här FNs mål då, agendan där, 17 mål, 2050 och 2045 är också sånt där årtal. Det är det konkreta där de här lösningarna för nya elfordon måste finnas med. Vi behöver också se lite på den oro som kan vara för ny teknik, och då har man ju ändå i Sverige
haft en hel del arbete kring säkerhetsfrågor. SOU här 2013 redan om säker utveckling. Så har man ju tagit tag i det här och då är det ju en del som har kommit långt genom att följa det här. Det var ju ett utredningsuppdrag som var ganska omfattande. En nationell handlingsplan för användningen och hanteringen av nanomaterial ska ske på säkert sätt. Och att man ska ta tillvara på nanomaterialens möjligheter samtidigt som man tar upp nanomaterialens hälso- och miljörisker och ser hur man kan minimera dem. Och det här har vi ju kommit en bra väg. Vi har kunnat hantera det här utan så mycket brandkårsutryckningar ännu. Det har varit lite snabbt panikprogram ibland i media som kanske har gått lite långt. Men det skapar också intresse för det. Man måste kunna lära sig att möta kritikerna och de som är teknikrädda. Och jag tycker också att en del av studieförbunden har kunnat möta upp till det här. Det har funnits sådana här erbjudanden i alla fall och jag har själv genomfört en sån här cirkla med olika studieförbund som ABF, Studiefrämjandet och så vidare. Gå igenom de här definitionerna, vad det egentligen är som en nano och vad som man liksom har kommit överens om ska vara en bra definition. Många av de forskare som jag talar med, de tycker ju att man liksom har en för bred definition av nanoteknik. För de vill fokusera på den delen som verkligen gör skillnad. Det vill säga när man kommer ner i sådana egenskaper där liksom de vanliga fysiska lagarna inte riktigt gäller. Och man får fram helt nya effekter liksom och så. Men det är ju det här som vi ändå har lyckats få igenom och fått en bra uppslutning kring. Så att jag tycker det funkar bra så. Om vi sen går in på några exempel. Jag ska nämna två lokala exempel hur det har fallit ut med sådana här processer som har gått över ganska lång tid. Vi har... För att vända liksom den här kritiken mot nanopartiklar då, så har man ju bara jobbat med nanoporer. Och där tycker jag att man har kommit långt i Gävledalaregionen och med stöd av centrala organ framförallt, men också lokalt. Att gå från laboratoriemiljö till fabrik när det gäller att... använda sig av de möjligheter som tekniken i QHC:n och så vidare ger för porer. Professor Sjöström här som började det här jobbet så smått redan 1997 och fick då möjlighet att bygga upp det här labbet i Gävle där han bodde då. Och sen så kunde få bygga själva fabrikslokalen direkt i anslutning till labbet då. Så att man skiftade över för bara något år sedan. Då så fick många av forskarna lämna det här och så tog man in de som var liksom ingenjörer som skulle stå för själva produktionsdelen. Och fick in det här... aerosols då på börsen och sånt där och han fick gå in och sitta och vara ordförande i ett börsnoterat företag. Tyckte han inte var så roligt. Men 23 år liksom. Man förstår att det är ganska långa tidsperioder det rör sig om. Och nu är det ju tänkt att det ska gå lite snabbare då när vi kommer in på batterierna här så att vi verkligen kommer framåt. QHC:n och det här, det har ju varit ett bra konstruktionsmaterial. Man har kunnat göra utbehandling nya färger som liksom skyddar bättre än foliröfärg. Och det gäller också inom
livsmedel som det finns möjligheter och flera konsumentprodukter. Så man känner ut det här mycket. Man har kunnat lyfta fram lite de här gamla visionerna på alla arbetstillfällen som skulle komma till då. För det är ju det som politiker alltid lyssnar till. Det blir nya jobb. Och det är lite överdrivet. Man, år 2000 när man pratade om 6 miljoner nya jobb. 2020 i år alltså. Det är ju knepigt att verkligen räkna på sånt där. Hur mycket nya jobb blir det och hur många gamla jobb bevarar man genom att anpassa sig till nanoteknik och den här nya batteritekniken och sånt. Så det är lite luftigt, men det är den dialogformen som gör att det biter när man snackar med politiker. Ska ta lite om riskbedömningar också för olika batterier som börjar brinna och det är hur de läcker och så vidare. Och där är ju en väldig utmaning och det finns då liksom oro för det här ska fungera. Jag tycker att man har... Man kommer framåt och vi har ju en erfarenhet att köra livscykelperspektiv också så man vet hur batterierna i slutändan kan ta som hand. När man tjänat ut batterinsamling och sånt där har ju fungerat rätt så bra så att det är ju en slags kultur vi har kommit in i ändå att så här, batteri är inget nytt. Att kunna samordna och få en rationell prioritering här av vilka fordon och vilka batterier och system som ska nå fram. Där ser jag att vi kan få en möjlighet att köra med lite regionala variationer. Det vore ju jättebra att kunna göra ett sådant experiment. Och inom samhällsplaneringen så kan man ju att har man en lång tradition av att bygga upp liksom lite försöksområden. Vi har ju haft det här med ekobyar och sånt där. Det finns ju ungefär 50 ekobyar och de här kom ju till, de började ju projekteras redan på 70-talet och då var man ju på väg in mot informationssamhället. Så då var det tänkt att man i de här ekobyarna hade liksom en arbetslokal där det var hemma. Där skulle man sitta med sina datorer och jobba så. Sen gick det inte så snabbt att komma dit utan det är ju egentligen just nu med liksom pandemin här som alla verkligen har ställt sig inför det att kunna jobba hemma. Och då kan man se tillbaka så att vi ändå har en del sådana ekobyar kvar där de har då en samlingslokal som man kan gå in och jobba i så att man inte behöver sitta precis i sin egen lägenhet hela tiden. Så att det är många gånger parallella processer och det är frågan hur man kan se ihop de här. Vi måste ju ladda de här elbilarna och det här har ju varit också på tapeten under en längre tid och då är det ju frågan vilka som kan lyfta fram den här tekniken. Och där tycker jag det är särskilt belysande ur samhällsplaneringssynpunkt att se vad som har hänt i Dalarna. Alltså Bergslagen, det är de här gamla gruv- och stålindustriområdena som har förlorat väldigt mycket arbetstillfällen under många decennier. Och där man desperat har sökt efter nya typer av arbetstillfällen, jobb. Med många gånger ganska marginell betydelse och samhällen har liksom förfallit. Och ett sån ort är liksom Vikmanshyttan. Men den har det speciella att där försökte man redan då i slutet av 70-talet just med en förnyad liksom samhällsplanering där man inte fastnar i den här mera byråkratiska korta, det snäva perspektivet och man försökte bredda och man försökte ta tillvara på den vilja till att återskapa något som de boende hade i den här orten.
att få en bred dialog och jobba med framtidsbilder istället för att var och en ska falla in och tänka på just sin egen situation och familjen och hur snabbt man kan flytta ifrån en sån ort. Och till slut så har man då lyckats få CETEC här och tillverkningen av komponenter till sådana här laddningssystem för elbilar. Så där ser de komponenterna ut. Och så här ser deras fabriksbyggnad ut i Vikmanshyttan som ursprungligen då har varit för andra ändamål och stått tomt ganska länge. Man har också en 3D-skrivare här som man dels använder för att utveckla de här, men också liksom kan föra ut och föra en dialog med det lokala näringslivet att andra kan få göra beställningar. Och det är det som jag ser här då. Det labb som finns här på Mittyckskolan då, hur man integrerar då med olika företag och försöker få bort de psykologiska barriärer som kan innebära när man går in i ett labb och nästan blir skrämd av egendomliga apparater som verkar stirra på en liksom. Att säga att det inte är så stora hinder egentligen om man väl ger sig i kast med det. Ja, jag ska säga lite på engelska också. The Swedish planning system. The rules of importance for construction new transport system. It is traditional from the national and regional planning. But in Sweden we have the Planning and Building Act. It was started up at 1947 and it is small changes only, and one of them was 2010, but it means that the communes, local authority, they have much to of the really decision for the change via the detailed development plan, which is a plan over a limited part of the municipality that indicate the location, layout and purpose of the building or road or so, as well as the use of land and water. So how to use the planning system for the purpose of drive and the storage? What kind of detailed development plan does it need? What should it be included? The employees at the communes, they don't know so much about this, so there need to be a knowledge exchange. So try to arrange seminar for them how to enjoy this possibility, so they also can help with the communication with the politicians so they make the decision about this. But it's also when it is a transport system like we're trying to have a new kind of batteries, and so to have it on a regional size. And there we also have authorities on the regional level, which many times more faster adapt this new technology and help with the communication towards the local authorities. And also to see all the different parts in a adequate infrastructure that should be need. So there are the programs and the plans on the regional development,
which are also important, and how to manage this with the economical support from European Union and national level, and different kind of company and their branch organization to include this in their investment program. So the change in the infrastructure need to be negotiated with the local government and the material companies. And here we have come quite a big step here in Sundsvall and Västernorrland. And I think it has started in the right way, but it is many decisions that we need to take, and how to communicate them, analyze the process must be done several times to see how the actor cooperate and what kind of new type of programs that must be construction to have this dialogue and to include the knowledge of what's happened with the atmosphere and so on, biosphere, and change the norms, new decrees, and even in our language, we must have a terminology that are more adequate to get the new traffic system going on. Eric, I think we have not so much time left. Therefore, those kind of games like None at All is a great possible. And urban planning, I just say, I'm sure we're going to make it. Thank you. Thank you.